Ja, Ted, övertidsförlust här i Luleå efter en ny sen kvittering. Dina tankar om slutet där? Nej, men det är såklart starkt att komma tillbaka. Vi är ett svårt lag att vinna på full tid mot, och det har vi självförtroende i. Vi försöker bara hitta en väg här att kunna göra fler mål på under ordinarie tid så att vi kan vinna matcher. Men vi skapar ändå lägen till att kunna göra fler mål, och det är så vi får se det på. Hur skulle du beskriva matchbilden där ute idag över hela matchen? Det är mycket flow fram och tillbaka ändå. En hel del utvisningar på båda håll också. Det är väl inte någon kontrollerad hockey direkt. Det är väl rätt så fröjdig hockey där ute. Det är alltid speciellt att komma till Luleå. Det är ett svårt lag att vinna mot här uppe. Vi får ändå se det som en positiv grej och komma härifrån med en poäng. Nu är det, jag vet inte hur många matcher ni har kommit tillbaka i slutet här nu och kvitterat, men fallit en del på i övertidsperioderna. Vad måste ni göra för att bryta den trenden och börja vinna? Ta det ytterligare en poäng helt enkelt. Jo, men precis. Vi pratade om det där inne. Att vi får nog börja prata om någon taktik i 3-mot-3 och göra lite mer tillsammans där ute. Det är det allting handlar om. Korta byten och göra så att alla killar är fräscha där ute. Mycket snack, så får vi hitta en väg där också. Det är en läroprocess för många killar här också. Så länge man pratar om det så kan man bara bli bättre på det. Tack så mycket. Tack själv.